Som samtalsledare är det också min uppgift att inleda här, som ska hålla en ganska kort inledning. Och den har jag skrivit upp för säkerhets skull för att det ska bli för långt. Varför skola människor strida? Ja. När man frågar efter orsaker eller skäl till varför människor gör som de gör, då kan man mena olika saker med just den frågeställningen. Vi kan mena de ekonomiska, sociala och geopolitiska förhållanden och skeenden, och för all del också psykologiska och sociopsykologiska, som utgör drivande faktorer bakom konflikter och våld. Och det är en sorts historiematerialister, ser det som det väsentliga, de orsakerna bakom en konflikt. Och då, den frågeställningen antyder då också var man kan finna lösningar eventuellt på de strider som finns. Men man kan också mena andra saker. Vi kan syfta med frågan på de skäl som de agerande själva anför och för sig själva för fram för att legitimera det man gör. Att det man gör, det gör man med gott samvete. Därför att det är så man förstår det som händer. Och de skäl som man då upplever som legitimerande är inte nödvändigtvis detsamma som man säger till andra. Det som man säger till andra, det kan vi kalla de apologetiska skälen. Det som man i en konflikt säger till andra för att hävda att man handlar rätt, man försvarar sitt agerande. Och då utgår man ifrån vad man tror att den lyssnande kan tänkas förvänta sig och vilka skäl som åhöraren kan acceptera. Jag är rätt säker på att den första kategorin skäl, alltså de ekonomiska, sociala, geopolitiska, de materiella skälen, är de som vi behöver utreda för att kunna göra en prognos på längre sikt. Alltså för den framtiden, förstå möjligheterna i framtiden, vilka problem är det då man måste lösa. Men när det gäller de andra kategorierna, i det korta perspektivet, människors val av agerande i den konkreta situation man befinner sig i, då behöver vi veta hur de grupper det handlar om uppfattar det som händer. Vilka kategorier man ser det i och vilka prejudikat man vill se i historien. Och här spelar förstås de egna erfarenheterna roll, föreställningar om historien och då också religiösa eller etniska, nationella och så vidare traditioner. En avgörande roll har det för hur man kommer att handla. Så för prognoser i det korta perspektivet så är det den typen av skäl vi får försöka analysera. Och traditionen, om vi ska kalla det så, den kulturella eller religiösa, förknippas med den grupptillhörighet som man ser sig som en naturlig del av och som man är lojal till. Och det har betydelse för såväl det som berättas om det förgångna som föreställningen om framtiden. Och framtiden både här i tiden och i ett eventuellt kommande liv. Så framförallt detta med historia. All historieskrivningen är en selektion. Den och den agerande i konflikten, vilken selektion gör man när man talar om historiska skäl till det som händer? Religions- och konfessionstillhörighet och den religiösa traditionen, det kan vi se att det har en rad funktioner i det pågående akuta krisläget i Mellanöstern. Och kanske kan vi systematisera det så här. Vi kan se för det första att en viss religions- eller konfessionstillhörighet fungerar som markör för en grupp eller en part. Alltså man identifierar sig med hjälp utav en religiös beteckning. Och då kan grupptillhörigheten också beskrivas i andra kategorier. Sociala, tribala, nationella, etniska, kulturtradition och så vidare.
Religions- och konfessionstillhörigheten förknippas då med härstamning, familjetillhörighet, och den behöver inte nödvändigtvis innebära personlig religiös tro. Man kan ha, så att säga, även ateisten har sin religions- eller konfessionstillhörighet. Ibland också som en juridisk tillhörighet. Och då fungerar det som en kategorisering i konflikter och talar om vem som är vem och vem som är fiende. Och det har betydelse för ens historieuppfattning, vad det är som är väsentligt i det förgångna och vad det är man kan förneka eller glömma eller till och med aktivt förstöra. Sen kan vi se att den religiösa traditionen anförs för att legitimera makt och anspråk på makt. Saudiska kungahusets legitimitetsanspråk och Daesh, eller IS, proklamation av ett kalifat är uppenbara exempel på det här. Men också det jordanska kungahusets åberopande av hashemitisk härstamning, att man hör till profetens klan. Och det här är ju saker som vi har många historiska exempel på. Kungadömet utav Guds nåde. En variant av detta är förstås att religionen åberopas för opposition mot makt. En revolt mot korruption och förtryck. Men i det kaos som råder, med maximal otrygghet, det innebär alltså att medborgarskapet i en stat har ingen positiv betydelse för individen. Det ger ingen trygghet. Det innebär att individen för själva sin överlevnad är beroende av någon form av socialt nätverk. Och som regel är det familj, släkt, klan som fungerar på det sättet, och då ofta med en religiös tillhörighet som en av markörerna. Och det förutsätter då en nära nog total lojalitet till gemenskapen. Och det som är det främsta budet i tribalismens normsystem: var absolut lojal mot den egna gruppen. Annars överlever inte du och gruppen kan inte leva heller. Men man får inte glömma att den religiösa traditionen också kan ha en annan funktion. I nöd och förtvivlan kan den ge hjälp att överleva mentalt. Den ger modeller för hur man kan förstå det som ter sig meningslöst och ge den mening. Kan ge tröst och hopp. Det finns ett liv efter detta. Paradiset väntar som kompensation och fienderna hamnar i helvetet och får sitt straff. Det är också en tröst. Traditionen ger också ritualer för att bearbeta förlust och sorg. Och där finns apokalyptiska idéer om att detta är sluttiden. I väntan på yttersta domen. Vilket också ger en sorts mening åt det som sker. Så inför kaos, förtryck och godtycke kan det ses som meningsfullt också att åberopa Guds lag som norm istället för den rättslöshet som råder. Men den här som jag då ibland kallar för den palliativa funktionen, religionen som tröst. Att terrorister och våldsverkare använder det religiösa språket och har komprometterat det. Det fungerar då sämre som meningsskapande och tröst. Och vi kan se idag, också i Mellanöstern, att många väljer sig bort från religionen överhuvudtaget. Ett aktivt avståndstagande från religionen. Kan nu religionerna, kan religiös tradition och praxis bidra till fredssträvande? Kan vi överhuvudtaget motverka konflikterna, våldet, genom att ta fram andra tillhörigheter, gemenskaper som inte beskriver och därmed legitimera motsättningar och våld? När vi accepterar parternas sätt att beskriva en konflikt så har vi faktiskt legitimerat den. Men det finns andra tillhörigheter. Det viktigaste naturligtvis att vara människa. Men det kan vara sådana saker som professionella gemenskaper, folk med samma yrken och intressen. Eller att det kan vara människor med upplevelsegemenskap.
Ett exempel är ju den samhörighet som mödrar som mist sina barn kan känna. Kan man motverka det som man brukar kalla för ekokammareffekten? Att man bara lyssnar och ser den egna sidans världsbild och argument och inte varse blir de andras. Och vilken selektion i olika religiös och kulturell tradition kan ske för att främja humanitet och fungerande samliv människor emellan. Och nu börjar själva samtalet om ämnet här, och först får Ann-Sofie ordet. Ja, tack så mycket. Hör ni mig eller? Är det dåligt? Ska jag höra lite namn? Dåligt i den här högtalaren. Ja. Är den bättre eller? Höras det bättre här? Ja, men då får vi pröva det då. Jag tänkte att jag skulle börja med att spinna lite vidare på det som Jan sa om att det som har skett nu är att väldigt många har använt religion på ett så sätt att andra reagerar mot det och då kanske förlater religionen. Och jag ser ju att väldigt mycket av det problem som finns i Mellanöstern som vi då ska prata om idag, det är ju religion, etnicitet och väldigt mycket identitetspolitik. Men samtidigt så kan man se nettopp det, alltså jag ser ju också väldigt starkt det som Jan säger att innan så var det liksom att islam för exempel, religion generellt, blev det sett på som en lösning på väldigt mycket av folks problem i den delen av världen. Men det som då har skett idag är ju att kanske den här utvecklingen är på väg att snu, att det är en slags uppluckring av att det bara finns en sanning. Fordi att det finns så väldigt många olika sanningar. Och man kan säga att det är kanske problematiskt att översätta vad som sker i en del av världen till det som sker i en annan del av världen. Det är ju ett väldigt starkt argument att man kan inte säga till exempel att det samma som sker i Sverige kommer till att ske för exempel i Jordanien eller i Syrien och så vidare. Men det man kan se är att det finns väldigt många sociala strukturer som då ofta liknar. Och för exempel, hvis man då ser på den svenska väckelsesrörelsen på 1700-1800-talet, så kan man se att det som skedde då var ju att oraklet plötsligt fick många röster. Det var inte längre en sanning. Och utifrån det så kan man se en utveckling mot en sekularisering. Som då vi kan se för exempel i västvärlden på en helt annan mått, eller ett helt annat sätt än vi kan se det i Mellanöstern. Och nettopp den här sekulariseringsprocessen som inte nödvändigtvis behöver betyda att man inte har en religiös tro, men som kanske går på att samhället i sig kanske inte lägger så mycket vägt på det religiösa, men att det i samhällsutvecklingen går ha med alltså hur man då, alltså medborgarskap heller än tillhörelse till en religion. Och det gör ju att man kanske kan få andra måter och förhålla sig till varandra på. Och kanske man kan hoppas att det är det som också sker i andra delar av världen. Personligen så tycker jag att jag kan se två stora problem när det gäller freden i Mellanöstern. Och inte bara freden, men allt det som sker, alltså kaoset som sker i Mellanöstern. Och den första problemet är ju, som vi alla vet, den eviga inblandningen från andra delar av världen. Det vill säga att vi då går in och blandar oss in i det som sker i den delen av världen på ett väldigt problematiskt sätt. Och vi kan se faktiskt en utveckling. Vad var det som skedde på 80-talet? Då var det Mujahedin som då blev sett på av oss som de som skulle liksom rädda då, liksom
hotet från Sovjetunionen. Man gav dem vapen, man gav dem pengar och så vidare. Och vad skedde? Jo, det blev ett kaos. Och så i kölvannet där så kommer talibanerna. Detsamma sker i Irak. Där går vi också in och är med på att laga ett kaos. Och det vi då ser är då början på IS, Daesh, IS. Detsamma ser i Syria, vem är det som lägger sig i den yttre sätt, betalar i pengar, vapen och så vidare. Och det vi då ser är att plötsligt blir det öppning för en annan grupp att komma sig emellan, som då vi kan se i IS. Och idag så ser vi då i framtiden kanske en ännu större utfordring när vi då ser på vad som kommer att ske med den kurdiska befolkningen. Utifrån att idag så är kurderna med vid vapen, pengar, och de har ju också en väldig krav på ett visst land, alltså att vissa landsdelar ska tillhöra dem. Så jag är ganska pessimistisk på framtiden faktiskt, på grund av det som sker då med den här eviga inblandningen som vi då gör utifrån att vi kanske inte helt förstår hur ting fungerar i andra delar av världen. Den andra delen som jag ser, eller det andra problemet som jag då ser, som då kan vara, kan man säga, konfliktfrämjande. Och det är då det här att det, i hela Mellanöstern så är det en väldigt etnificerad politik. Och då menar jag med etnisifierat, så menar jag då att det är väldigt mycket byggt på religiösa tillhörigheter, etniska tillhörigheter, och det bygger mycket på identitetspolitik. Alltså man ser till exempel att väldigt många land har då, det är inte så att du har en stat som då tar upp alla grupperna, men att du har liksom en majoritet som bestämmer, och så har du minoriteter som då inte har tillgång till olika delar av det politiska livet. Och det gör att det hela tiden måste ske en balans i förhållande till hur många muslimer ska det vara, hur många kristna ska det vara, hur många judar ska det vara och så vidare. Och då blir det maktpolitik och det blir identitetspolitik. Och det är, anser jag, kan vara väldigt förstörande, för att det finns alltså kanske väldigt lite lösningar att hitta på det. Det finns då det som vi kan kalla stort för milletsystemet. Och detta milletsystemet då har det kanske aldrig fungerat något så här bra. Det har alltid blivit identitetspolitik och problem. Detta kan vi se i Israel, vi kan se det i Jordanien, i Iran, i Gulfstaterna och så vidare. Intressant nog är det då att det i Syrien var faktiskt en av de länder som inte hade detta här. Och det var ju kanske för att man hade en minoritet som styrde det, som de lagar, alltså de hade då ett system där alla i princip kunde komma, alltså religion skulle vara borta, etnicitet skulle vara borta, man skulle då vara medborgare. Och det var ju heller kanske inte så väl lyckat just där. Det kunde kanske ha blivit det visst man hade fått en möjlighet att utveckla det. Men det fick man då inte. Och det som då är problematiskt blir då att det är, som också jag nämner, att det är gruppen som är viktig. Och så länge man har en grupp som är viktig så tänker man hellre på gruppen än på individer. Och då blir det väldigt problematiskt hur man då ska förhålla sig till detta. Och därför, alltså personligen så tror jag att den enda lösningen är att få ett system där medborgarskap är viktigt. Och det är kanske en utopi, men av och till så får man lov att tro på utopier. Och jag ser på det som den enda lösningen i krutdunken Mellanöstern. Och då lämnar jag över ordet till Ulf Bjäreld, professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet och tillika ordförande för Socialdemokrater för tro och solidaritet. Jag hoppas att det hörs någorlunda höjt till. Ja, titeln för kvällens begivenhet är ju utannonserad till "Är fred och försoning en möjlighet i Mellanöstern?" Och när jag gjorde lite reklam för kvällen genom att puffa för den på Twitter
fick jag genast svar av en person som påminde om att han var en gammal student till mig och hade läst statsvetenskap för mig i mitten av 1980-talet och att jag hade hållit exakt samma föreläsning då. Han uttryckte också sin tacksamhet över att det fanns så tålmodiga statsvetare. Och tålamod är ju en dygd när man studerar konflikterna i Mellanöstern, dessvärre, eftersom de har pågått så länge. Man måste ha de långa perspektiven. När jag håller en separat föreläsning om till exempel den israelisk-palestinska konflikten så brukar jag få gå tillbaka 3000 år i tiden, alltså 1000 år före Kristus, till de kungadömen vi känner från den bibliska historien, med kung Saul och kung David och kung Salomo, eftersom dessa kungadömen fortfarande används som realpolitiska argument av till exempel krafter i Israel för att markera att judar har funnits i det här området så länge vi har en historisk rätt till det här området. Det är ett konfliktområde där historien spelar en avgörande betydelse och också lever sitt eget liv i retoriken och används väldigt ofta som argument. Men rubriken då är fred och försoning, en möjlighet i Mellanöstern. Ja, den är ju lite för bedräglig rubriken, för det låter som om Mellanöstern var en konflikt, men det är det ju inte. Mellanöstern är en rad olika konflikter som hänger samman på olika sätt. Och min doktorsavhandling som kom 1989, den hette Svensk Mellanösternpolitik. Och Mellanösternpolitik då, och så var det också min avhandling, var egentligen exakt samma sak som Palestinafrågan. Det vill säga den israelisk-palestinska konflikten kallades för Mellanösternkonflikten i singularis. De andra konflikterna fanns det spår av, kurderna och Egypten, saudierna, men det var Palestinafrågan som stod i centrum på ett helt annat sätt än idag. Och det gjorde den också för att man gjorde bedömningen att Palestinafrågan var nyckeln till fred i hela regionen. Kunde man bara lösa den israelisk-palestinska konflikten, bara inom citationstecken då förstås, kunde man bara göra det, ja då skulle vi få fred i hela området. Idag ser vi inte på konflikterna i Mellanöstern på det sättet längre. Det är till och med så att den israelisk-palestinska konflikten tenderar att bli bortglömd i nyhetsrapporteringen. Vi ser det också i ett talesätt om den amerikanska politiken där man säger att förr då var det en nationell plikt för den amerikanska presidenten att åtminstone försöka lösa Palestinafrågan. Idag, säger man, är det istället en hobby som presidenten kan ägna sig åt på lediga stunder om det skulle finnas några sådana. Detta illustrerar hur Palestinafrågan har förskjutits från centrum till periferin i den stormvirvel av konflikter som kännetecknar Mellanöstern. De konflikter som istället nu präglar den politiska dagordningen och nyhetsförmedlingen och som vi talar så mycket om, ja, det är de konflikterna som utspelar sig i vad då kan kalla för sammanfallande stater. Eller sönderfallande stater som Syrien, Libyen, Irak och kanske också Jemen. Det är den typen av inbördeskrig, eller vad vi ska kalla det, som präglar konfliktbilden. Och det kan man ju säga lite vid sidan om, att faktum är att vi lever i en tid då det egentligen inte utspelar sig några mellanstatliga krig alls. Peter Wallensten, professor i freds- och konfliktforskning i Uppsala, har ju statistik på mellanstatliga krig över tid. Och faktum är att vi lever i ett tidevarv då det inte i mänsklighetens historia någonsin har dött så få människor i mellanstatliga krig som det gör just idag. Och det är ju helt annorlunda än vad det var bara för några decennier sedan. Och de här nya konflikterna, eller vad vi ska kalla dem, ja, de utspelar sig, som jag då sa, ofta, i alla fall i Mellanöstern, i någon form av sönderfallande stat. Men inte bara i Mellanöstern. Vi kanske kommer ihåg senaste gången vi hade större krig i Europa. Det var ju det forna Jugoslavien, det sönderfallande Jugoslavien. Titos Jugoslavien, som i samband med det kalla krigets slut plötsligt upplöstes och föll sönder i sina beståndsdelar. Och där såg vi ju snarlika processer som de som hemsöker Mellanöstern idag. Det vill säga hur en statsbildning, ett Jugoslavien, där det visserligen fanns nationella identiteter, men ändå att de flesta såg sig som jugoslaver, plötsligt fick deras nationella identiteter som kroater, serber, montenegriner,
albaner en helt annan bäring än vad de tidigare hade haft. Och det mobiliserades enligt de här nygamla identiteterna. För det är ju så att när en statsmakt faller samman och när ordningen upphör, då söker sig människor samman till de gemenskaper som redan finns. Björn Järpe var lite inne på det tidigare. Familjen, klanen, religionen och dessa kräver då en absolut lojalitet för att det ska kunna fungera för grupper. Och den här identiteterna stärks och mobiliseringen kring dem ökar. Ibland sammanfaller de ju med ekonomisk-sociala motsättningar, men inte alltid. Och min känsla är väl snarast att de ekonomisk-sociala motsättningarna, det är i grunden de starkaste konflikterna, men det kan ta tid innan skiljelinjerna formerar sig efter dessa ekonomisk-sociala konflikter, och istället så går de på de traditionella identiteterna, gemenskaperna, som vi ser i Mellanöstern, där man då säger att religionen har blivit en sån viktig fråga för att förklara det våld som där sker. Det finns ju de som på allvar säger detta, att det är religionen och religionsmotsättningar som vi ser i form av krigen i Mellanöstern, med IS, Daesh då som dess värsta företrädare. Men så är det ju inte enligt mitt sätt att se på saken. Det är inte religionen som är grundorsak, inte i Mellanöstern och inte när det gäller krig i mänsklighetens historia överhuvudtaget. Det är inte så att religion är konfliktgenererande i sig. Och enkla exempel kan man ju hämta bara från det blodiga 1900-talet. Första världskriget, andra världskriget, kolonialkrigen, Koreakriget, Vietnamkriget. Listan kan dessvärre göras hur lång som helst på blodiga storkrig under 1900-talet. Och det är ingen som påstår att dessa krig hade någon religiös grundklang. Man brukar istället säga att det är fundamentalismen som är fienden. Och fundamentalismen, den kan komma både i religiös dräkt, det gör den ofta i Mellanöstern idag, men den kan lika ofta komma i sekulär dräkt eller i politisk dräkt. Det är fundamentalismen, oviljan, oförmågan att kunna ifrågasätta sina egna utgångspunkter och se sig själv lite vid sidan, som är en viktig grundorsak till oförsonligheten i de krig som just nu dessvärre hemsöker Mellanöstern. Därmed inte sagt att religionen inte skulle spela någon politisk roll. Det gör den visst. Man brukar säga att religionen kan spela en politisk roll på 3 olika sätt. Och det gäller allt från våldshandlingarna i Mellanöstern till vårt fredliga Sverige och de diskussioner vi har om religion och politik i Sverige idag. Det första sättet som religion kan spela en politisk roll på, det är genom en norm. Religionen är en norm för den troende. Man har en tro, man har en övertygelse. Jag som kristen har en kristen tro, en kristen övertygelse. Och det är klart att med den tron och övertygelsen så kommer det också normer om vad som är rätt och fel. Hur jag bör leva mitt liv, hur vi bör leva våra liv tillsammans. Och det är klart att de normerna, de bär jag ju med mig när jag tar steget ut i den politiska sfären. Så det är det första sättet som jag menar att religion kan spela en politisk roll som normgivare för alla troende människor som är delaktiga i samhällslivet och det politiska livet. Det andra sättet som religionen kan spela en politisk roll, det är som förståelseapparat. Man tolkar skeenden utifrån de övertygelser man har genom sin tro. Det blir ett raster som man lägger på verkligheten. Kanske på samma sätt som en socialist eller en konservativ eller en liberal, så kan man utifrån sin kristna övertygelse eller sin muslimska övertygelse eller judiska eller vilken som helst tolka världen och tolka skeendena på ett sätt som också får politiska konsekvenser. Och det tredje sättet som religionen kan spela en politisk roll, det är som att vara inspiration till handling. Man vill förändra, man vill åstadkomma, man vill att de normer som man själv brinner för, att den verklighet som man själv anser vara den riktiga inom citationstecken, den inspirerar ju också till att försöka förändra samhället och vårt sätt att leva tillsammans så att den blir mer förenlig med de normerna som man själv håller högt. Alltså politik är så religion som inspiration till politisk handling. Så är det i Sverige idag, så är det i Mellanöstern, så har det alltid varit så länge det har funnits religion, och religion har ju funnits så länge människan har funnits. Det vi ser i Mellanöstern idag, det är ju en revolution, följd av kontrarevolution skulle jag vilja säga. Den arabiska våren som vi alla hyllade och bejublade för några år sedan och som idag känns så långt borta.
Det var, kan man säga, en revolution mot den auktoritetsordning och de maktförhållanden som präglade området. Men den materiella basen för denna revolution var inte tillräckligt stark, och det gjorde att kontrarevolutionen blev starkare än vad många kanske hade trott. Det är lite rörande idag att följa den svenska debatten om detsamma när man tänker på när Mubarak i Egypten föll och störtades. Då blev det genast en diskussion i Sverige om hur Sverige under så många år hade kunnat stötta den egyptiska regimen. Och man kunde låta en diktator som Mubarak finnas kvar och ha vänskapliga förbindelser med honom. Och det fick självkritik från vänster till höger att vi hade tillåtit Mubaraks styre. Och istället så hyllades den egyptiska demokratin. Den egyptiska demokratin ledde till att islamska partier vann de, som alla nog ändå anser, relativt demokratiska valen, och militären istället i huvudsak tog över genom dagens nuvarande president Al-Sisi. Är det någon som kritiserar Al-Sisi idag? Al-Sisi är lika mycket en diktator som Mubarak var. Men läxan av att Mubarak hade störtats är idag fullständigt glömt. Idag behandlar vi Al-Sisi på precis samma sätt som vi behandlade Mubarak då. Och när Al-Sisi faller, för han kommer att falla som alla härskare förr eller senare gör, så kommer vi kritisera oss själva för att vi lät honom hålla på i det här avseendet. Minnet är ibland förledande kort. På kort sikt så tror jag att det gäller i Mellanöstern att få ett stopp på det akuta våldet. En vapenvila i Syrien till nästan vilket pris som helst för att stoppa det massdödande som där är av största vikt. Jag är inte den som brukar åberopa militära lösningar, men kan man få bort IS-Daesh från de viktigaste städerna i Irak så tror jag ändå att väldigt mycket är vunnet på kort sikt. Så stoppa med militära medel om så behövs ISIS, Daesh maktbaser i Irak. Åstadkom en vapenvila i Syrien och nyttja det andrum som där följer till att utveckla mekanismer för de fredliga och politiska processer som behövs för att bygga de strukturer som är nödvändiga för att de nya skiljelinjerna, de konfliktlinjerna som finns i alla stater, även i Mellanöstern, ska kunna kanaliseras på ett sätt som inte innebär våldsanvändning. Jag är både enig och oenig med Ann-Sofie i hennes två slutpunkter. Den första slutpunkten att mycket av det vi ser i Mellanöstern är en följd av att vi i omvärlden har lagt oss i. Jag tycker snarast vi kanske är för att vi har lagt oss i på fel sätt. Men jag tror att vi måste fortsätta och lägga oss i. Inom FN-systemet talar man nu om responsibility to protect, R2P som det förkortas, skyldighet att skydda. Att det är en skyldighet för världssamfundet att ingripa efter förmåga för att få slut på blodspillan. Så för mig är det inte en fråga om vi ska ingripa, utan hur man ska ingripa. Ingripa den till Irak då Saddam Hussein störtades 2003 av den USA-ledda koalitionen. Det var en mönsterbild på hur man inte ska ingripa. Alltså en oerhörd naivitet. Saddam Hussein, vars blodiga välde ingen sörjer naturligtvis, att naiviteten att om man bara plockade bort hans maktklick så skulle demokratin frodas av sig själv i Irak, följdes ju av många 100 000 döda och en irakisk statsbildning som det är väldigt svårt att se hur den ska kunna överleva på sikt just som en statsbildning. Däremot är jag enig med Ann-Sofie om en vision om medborgarskapets primat. Vi lever i en tid då nationalstaten gungar i trycket av globalisering. Och oavsett vad som händer med nationalstaten över tid så tror jag att medborgarskapet är en viktig pusselbit i att skapa den rättvisa ordning som Mellanöstern skriker efter idag. Men det finns ingen quick fix, utan det krävs förståelse, det krävs långsiktigt arbete, det krävs tålamod och det krävs en beslutsamhet att först få slut på det akuta våldet, stoppa våldet och besegra ISIS och därefter nödvändiga bygge av de mekanismer som behövs för att de konflikter som finns i de här länderna ska kunna kanaliseras på ett sätt som inte med nödvändighet innebär våldsanvändning. Jag stannar där.
Ja, ska vi se om den här fungerar. Det blir ju inte så upplyftande va? Man kommer som tredje person och nu ska, eller fjärde blir det till och med. När den arabiska våren kom, var ni glada då? Kände ni så här, ja, jag gjorde det i början? Nej, en del av er är mer klarsynta än andra. Och många av de processer som vi pratar om har ju sitt ursprung i att det är en statsbyggnad som då ersättes av den rörelse som den arabiska våren drog igång. Ja, antingen inte blev någon annan statsbyggnad eller kanske blev ett återgång till en annan typ av diktatur eller blev via de olika interventionerna en helt sammanbrytande saker. Det där handlar ju väldigt mycket om stabiliteten och tänker man sig att det ska bli någon ordning i Mellanöstern, någon typ av fredsförhandlingar till exempel och överenskommelser som kan betyda någonting, då är det ju väldigt viktigt att det finns någon att förhandla med. Det är en klassisk israelisk kommentar för övrigt varför det inte går att förhandla. Det finns ingen att förhandla med. Den andra sidan är så himla instabil och de ersätter så olika saker. Men jag tror att det ligger väldigt mycket i det att även de auktoritära regimer som fanns, till exempel varför vi var så himla förtjusta i olika varianter av egyptiskt styre, varför det fortfarande finns stor anledning att fundera på att den svenska statsministern kanske borde ha pratat om någonting annat än den saudiarabiska regeringens starka syn på kvinnor och hur man kan påverka jämställdheten i Saudiarabien, nämligen de olika fredsplaner som Saudiarabien har ställt sig bakom som skulle kunna vara väldigt viktiga om man verkligen vill ha någon typ av fredsöverenskommelse i Mellanöstern. Men jag ska göra två saker till. Jag ska säga saker. Ulf pratar ju om tre olika religionens funktion som tre olika. Jag tänker slå Ulf med en fjärde. Nämligen att prata om en fyrindelning. Och när vi pratar så här om vilken roll har olika typer av föreställningar, religioner eller andra typer av idéer som människor bär på, så tycker jag att det känns som att man måste fundera på vad det här är, det här begreppet som vi använder när vi pratar om den judiska religionens roll i Israel till exempel. Så är det så här, jag ska säga att kanske jag glömde börja med att presentera mig, att mitt namn är Kenneth Hermle och jag är med i en förening som heter Judar för israelisk-palestinsk fred. Jag ska berätta lite grann om den organisationens tillkomst om ett litet tag. Men först ska jag säga att det finns åtminstone 4 typer utav judiska förhållningssätt som alla är lika judiska i Israel. Och en ganska stor grupp i den judiska delen utav Israel är extremt antireligiös. Otroligt arga på dessa religiösa judar av olika slag. Och han kommit dit och är kanske barn också till människor som kom dit som radikala sionister som absolut inte ville se ett religiöst stat. Däremot ett judiskt samhälle, ja, men inte ett religiöst. De är extremt arga på detta. Sen finns det en ganska stor grupp, och till den här första gruppen har till exempel min faster och hennes familj som kom dit 1933 från Berlin som flyktingar. De hade så otroligt svårt för dessa religiösa judar, deras grannar bland annat. Sen finns det en ganska stor grupp, och de hör till de vänner som jag hade när jag växte upp och var medlem i en judisk sionistisk organisation i Sverige som heter Bnei Akiva, Akivas söner, Akivas barn kanske man ska säga. Och de är religiösa judar och sionister och flyttade till Israel. Men är fredsvänner. De befinner sig inom ramen för det som brukar heta stilleståndsgränsen, gröna linjen 1940. De gränser som kom efter kriget 1948. De förhandlar, de har vänner, de samtalar, de har dialoggrupper och sånt där. De är väldigt ortodoxa, många av dem. Men absolut inte fiender i den här meningen. Sen finns det en ganska så stor grupp som brukar kallas för ultraortodox som har blivit ganska stor nu och som är väldigt viktig därför att de har varit i regeringsunderlag under många decennier. De är extremt ortodoxa i den meningen att de lever i enligt traditioner som har varit flera hundra år gamla och som inte har förändrats så mycket. Men de är väldigt ointresserade i praktiken utav att delta i det politiska samtalet. De ingår inte i de deltagande styrkorna, de gör inte värnplikt, de bor inte på de ockuperade områden. Det finns en gullig historia här som handlar om att när den judiska staten just hade etablerats så fick den första premiärministern Ben Gurion frågan: hur ska vi göra med de där ultraortodoxa? De vill inte försvara landet, de griper inte till vapen, de vill bara sitta där och läsa Toran och diskutera Talmud. Vad ska man göra med dem? Sa de till David Ben Gurion. Och då sa Ben Gurion så här, den historien kanske är sann, eller? Så sa Ben Gurion så här, men hur många är de då?
Och då var det någon som sa, ja jag tror de är 800. Och då sa han, ja men det har vi väl råd med. Och sen var det en fråga så att nu har man liksom en särbehandling utav den här gruppen. Nu är de flera 100 000, kanske någon miljon. Har en extremt stor politiskt inflytande, tar extremt mycket pengar av statsbudgeten för sina syften, men inte för att själva gå och leva i en ockuperad område. Den fjärde gruppen, som man fortfarande kan vara jude, som man också är ganska så religiös, ungefär som den andra gruppen var, är bosättarna. Som ju precis använder många av de här religiösa föreställningarna för att legitimera en extrem nationalistisk och expansionistisk politik. Så att när man säger så här, ja, att vara jude i Israel då är att vara i någon av de här, och säkert finns det mera andra grupper också. Det kanske kan komma på 5 eller 6 eller 7. Jag har väl hört den här roliga, som många judar tycker är roliga historien, att man säger 2 judar, 3 åsikter. Det är liksom ingen judiska, i alla fall i diasporan. Självbilden är det någonting som många av oss gillar, att det är en väldigt, väldigt ifrågasättande kultur. 1967, då var jag 19 år, då upplevde jag att det som då var på väg, det som skulle bli 6-dagarskriget, var ett enormt hot mot staten Israel. Och jag såg det faktiskt som en extrem situation där nu skulle judarna i Israel kastas i havet, så som det då hette, och som det ibland fortfarande heter. Och nu skulle den judiska staten utplånas. Och jag tog då min cykel, jag bodde i Stockholm, och cyklade ner till judiska centret och satt och klistrade, på den tiden hade man stencilapparater, och klistrade brev och skickade ut till människor för att de skulle stödja detta extremt hotade land. Där jag hade mina vänner och jag hade min släkt, och jag ville absolut inte att någonting skulle gå fel där. Och den hotbild man hade då, det var att faktiskt att Israel var hotat militärt och att människor Israel skulle kunna utplånas. Jag tömde min sparbanksbok, den jag fått av min pappa när jag föddes, på alla de pengar de hade då. Ja, på alla de pengar. De få pengar jag hade. Jag var inte så radikal som det mina vänner som anmälde sig som frivilliga. Jag var nog lite skrajare då. Det var 1967. Nästa nedslag i min lilla historia som kommer att leda fram till varför GIPF skapas så småningom. Det är några år senare. Bara några år senare så sitter jag i ungefär i ett sånt här, i ett sammanhang där vi vill lösa de problem som finns i Israel och Palestina. Och jag är 120% övertygad om att resultatet av kriget innebär att man äntligen kan börja prata om en enstatslösning. För nu finns det ju ett land och 2 folk. Och därför så kallar vi till ett litet möte i en vad ska man kalla det för, en övervaga liten grupp av unga judiska män i Stockholm. På Strandvägen. Så det låter ju ganska fint för de av er som känner Stockholm, men det var på Gårdshuset i en liten etta. Och så började vi diskutera så här, hur kan vi göra ett upprop för att lösa den här konflikten? Precis som Ulf hållit på med detta, så tror jag till och med tidigare, jag har kanske varit ännu tidigare, nu löser det 1970, för nu har vi liksom en landyta och vi har 2 folk, och vad är då naturligare än att tänka sig att man ska ha det där, ett land för 2 folk? Och så började vi prata om detta på det här mötet, och vi blev osams, kan jag säga, inom 2 minuter. Och det blev så mycket bråk mellan oss att flera de människorna är vi fortfarande osams med. Så att det där var ganska svårt. Redan där är ju den här saken att ha en judisk stat ska vara någonting. Och jag tror att när man pratar om lösningar så ska man, trots att de kanske många här, i alla fall tycker jag, naturligtvis ska tänka sig så att det ska vara en enstat. Ungefär som Belgien kan vi tänka oss, eller kanske som Kanada, eller som andra exempel där man har 2 folk på en geografisk yta. Det är inte så jäkla märkvärdigt, kan man tycka. Men vägen dit tror jag måste gå via en 2-statslösning. Jag tror inte att den misstro och de historiska oförrätter som finns kan lösas inom ramen för det. Okej, 1967 var det första, då var jag övertygad om Israel. På 1970 så ville jag ha en enstatslösning. 1982 så bildar vi GIPF, Judar för Israelisk-Palestinsk fred. Det är med anledning av det krig som ibland brukar kallas för det första Libanonkriget, där den israeliska invasionen utav södra Libanon och en ganska långt upp i Libanon för övrigt ledde till de här massakrerna som vi kommer ihåg i palestinska flyktingläger i södra Shatila. Då är det flera utav oss, då inte längre så unga judar i Sverige, som säger detta sker inte i vårt namn. Ungefär så. Medan den vanliga parollen är ju, eller har ofta varit så här, inte, aldrig mer. Det är den klassiska saken, särskilt när man i Israel hänvisar tillbaka till förintelsen, så säger man aldrig mer ska detta hända oss judar. Och då bildar vi den här organisationen, och den organisationen har en väldigt enkel, den går via 2-statslösning, det vill säga man ska ha en israelisk stat på det som heter inom de tidigare gränserna, man ska ha en palestinsk stat
på Västbanken och Gaza. Man ska ha en speciell lösning för Jerusalem, står det i vår plattform också. Därför att Jerusalem tänker vi oss är en stad som kommer att bli huvudstad i 2 olika länder. Och sen har vi, finns det massa olika tekniska och andra problem. Men det där är en ganska så enkel politisk paroll som fortfarande är det som GIF har. 1994, mitt sista nedslag i min lilla vandring här, då lämnar jag GIF, för då tycker jag nu är det här löst. Nu finns det ett fredsavtal mellan Israel och Palestina och de har skakat hand på i Vita huset på gräsmattan där. Och det finns ingen tvåstatslösningen är nu en politisk realitet, så att jag lägger ner mitt engagemang i den här frågan. För det var ju redan löst då. Så, när det sen handlar om hur man ska ta sig vidare detta, så ska jag bara säga 2 ord till om detta. Det ena är att det finns en väldigt dålig nyhet och så finns det en möjlighet för. Vilket ska jag ta först? Ska jag ta dåliga nyheten först? Den dåliga nyheten, det är att en av de sista saker som Barack Obama har gjort innan han nu lämnar ifrån sig stafettpinnen, det är att han har bestämt, eller den amerikanska regeringen har bestämt, att ge Israel ett fortsatt militärt bistånd som är väldigt stort. Typ 36 miljarder dollar har man beslutat om. Och det betyder inga villkor ställs. Det betyder att det finns ingen som helst möjlighet, tror jag, i praktiken för USA att utöva några påtryckningar på Israel som ska betyda någonting. Så att jag tror att det loppet är kört. Och det är konstigt, för det förvånar mig som har samtidigt haft en utrikesminister som har gjort precis det som, kanske inte presidenterna Ulf längre har det som första prioritet, men John Kerry har i alla fall lagt ner väldigt mycket krut på att få någonting. Men om man samtidigt har en regering som inte på något sätt vill ge honom muskler, som det brukar heta sådana saker. Å andra sidan tror jag att det finns någonting som kanske kan vara positivt, och det är att EUs rädsla för vad som händer i Mellanöstern är väldigt stark, därför att det påverkar flyktingströmmarna, och jag tror att där finns det möjlighet att använda EU som en påtryckare på den israeliska staten. Jag tror att man måste tänka sig att den här staten, för att den ska börja vilja förhandla med palestinierna igen, så måste man ha någon typ av yttre påtryckning. Den israeliska politiska situationen är sådan att den här alliansen mellan bosättare, ultraortodoxa och extremnationalister som Netanyahu representerar och styr över, den har varit väldigt destruktiv. Och de av er som inte har sett en film, jag vet inte om den har kommit till Lund och Malmö nu, som heter Rabindos, den sista dagen. Den går nu, va? Ja. Om ni vill ha mera känsla av hur hopplöst det är, så gå och titta på den, för att där finns det är delvis en spelfilm och delvis en dokumentär. Men spelfilmsdelarna, eller tvärtom, de dokumentära delarna finns väldigt mycket av den unga Netanyahu som är där, som är en pådrivare utav det hat och den föreställning som så småningom leder fram till att Rabin mördas. Och då är jag tillbaka på frågan om religion, för att i den här filmen så finns det en ung skådespelare som spelar Rabins mördare, och det är, nu kommer jag avslöja hur filmen slutar. Eller slutar med att han dör, eller det börjar med att han dör. Men den här skådespelaren, och det baseras då på de förhör som har gjorts med honom. Mördaren är inte ångerfull, och han är inte heller mentalt störd. Han är bara glad. Därför att han har gjort det han ska göra. Han har nämligen utfört Guds vilja mot en människa som har svikit Guds plan. Ungefär så spelas det. Och det är extremt obehagligt att se den här skådespelaren, som jag tror är väldigt duktig, därför att man vill se himla folkligt. Men då kan man ju säga att den judiska religion som han står för är ju väldigt annorlunda än den judiska religion som andra judar i Israel står för. Så vi kan inte skylla på religionen. Utom på människor som agerar. Ja, vi har hört här om det problem som ligger i det faktum att det inte finns några fungerande medborgarstater i de här konfliktområdena. Att medborgarskapet inte medför några förmåner, och därför är man beroende av andra gemenskaper. Medan framhöll ju Ann-Sofie här medborgarskapsidealet. Att ska man kunna få en lösning, för till sist så måste det resultera i en ordning där människor har en trygghet i själva den administrativa ordningen, alltså i någon form av medborgarskap. Där avvisade Ann-Sofie milletsystemet som en möjlighet. Jag är inte säker på att det inte kan vara en interimslösning.
Alltså om man kan åstadkomma någon form av fungerande administration efter en vapenvila, att man faktiskt accepterar att det finns grupper med visst självstyre, men att det inte är knutet till geografiska områden utan till personella tillhörigheter. Men att idealet måste vara att detta ska bli överflödigt så småningom. Ja, ingen att förhandla med, det är väl det stora problemet där. Det är hundratals olika milisgrupper som är aktiva nu, alltså flera hundra. Jag har namnen på ungefär 50. Och det är rätt intressant därför att de här namnen återspeglar samtidigt vilken historieskrivning man har. För de anspelar på något som har hänt i det förgångna. Men det finns alltså alltid någon som kan sätta en käpp i hjulet. Och en sak till, den grundläggande regeln i den romerska rätten, det är pacta sunt servanda. Avtal ska hållas. Men eftersom man inte håller avtal så kan inte heller detta fungera. Ja, ett land med två folk, ja. Man kan till och med tänka sig en mellanlösning där. Och det är ett land med två stater. Jag vill göra en liten exkurs. Under min studenttid i Frankrike så kom jag i kontakt med ett fenomen i Elsass och Lottringen som kallas för simultaneum. Och som är en följd av freden i Reussbrock som jag tror var 1697. Det var ju så att på den tiden så var religions- och konfessionstillhörigheten den nationella markören. Man kunde ha vilket språk som helst, men konfessionen var statens identitet. Cuius regio, eius religio. Men problemet var att i Elsass och Lottringen fanns det socknar med lika många katoliker och protestanter. Vad skulle man göra då? Vilka skulle köras bort? Och då kom man på den geniala lösningen. Man kunde ha två församlingar i samma socken. Med en gemensam kyrka, men med två präster. En katolsk och en protestantisk, det kallas för simultaneum. Och det träffade jag alltså på som student, tillbringade julen i en sån här socken. Där det var en kyrka, förresten med Vasavapnet och det lejonhuvudiska vapnet i, för då även Gustav Vasas döttrar som hade varit förstinnade. La Petite Pierre. Det var så att då var det en gemensam kyrka. Koret var den katolska församlingen, sen var det en räls i golvet för protestanternas altare. Ofta var det också en och samma prästgård med kurie i ena ingången och en pastör i den andra. I La Petite Pierre var det två prästgårdar och prästfrun var simultan. Det vill säga, den väldigt gamla protestantiska kyrkoherdeparet hade den unge kurén inackorderad i maten. Alltså detta att man kan ha alltså två administrationer inom ett och samma område och man har någon form av överenskommelse hur man ska reda upp den konflikten. Alltså man tänker sig någon form av lösning i den vägen, så liknar det ju middelsystemet. Alltså att man inte har fast vid att en stat måste vara identisk med ett geografiskt område. Jag kan inte föreställa mig med de olika grupptillhörigheter man har nu i Mellanöstern hur det skulle kunna ordnas någon form av kantonisering. Ja, nu så gäller det här, tänkte jag att vi skulle låta panelen ha en omgång till och reagera innan vi släpper in fler kommentarer och frågor. Ja, alltså jag tror nog att jag är enig med Ulf att det är okej att agera, men inte på fel sätt. Så det tror jag faktiskt ska jag vara enig i. För det är klart att man kan göra ting utan av. Men problemet när det gäller Mellanöstern så är ju det är ju en krutdom fordi det faktiskt har mycket resurser och det är olja och det är och så vidare. Så det är ju det som är det stora problemet då, att även om man då kanske är idealistisk tror på att man vill liksom hjälpa människor, så är ju det för det har intresse för oss andra. Och det måste vi liksom erkänna.
Jag har ju varit mycket i Jordanien och där är ju det egentligen det har ju varit ett väldigt enhetligt i förhållande till att där har det varit sunnimuslimer, det har varit en del kristna där, men väldigt liten grupper. Och jag ser ju väldigt starkt att det är så länge minoriteterna är små så är liksom inte problemet så stort. Men det är nog minoriteterna blir stora, det är då det blir problem. För då kan också minoriteterna börja kräva ting. Och det är det som då kanske sker i Mellanöstern, att i de allra flesta länder i Mellanöstern så är det väldigt stora minoriteter. Och med stora minoriteter så krävs det då blir det mycket mer krav och då blir det stora problemen. Och så det som Jan säger, ja det hörs väldigt idealistiskt ut, men jag vet inte om det kan ske, för att se det så. Vi vill ju gärna vara idealister när det gäller liksom fred, men ja. Tack. Man märker ju här i diskussionen att när vi pratar om konflikterna i Mellanöstern så talar vi antingen om Palestinafrågan eller om de andra konflikterna. Det beror ju också på att Palestinafrågan, den har vi jobbat med i Sverige i decennier. Du själv talade, Kenneth, om din ungdom och så vidare. Vi har personliga erfarenheter, vi har byggt upp en förståelseapparat som gör att vi kan tolka det som där sker. Vi har preferenser, vi har åsikter, vi kan identifiera skiljelinjerna, vi kan komma med politiska förslag. Det är mycket svårare att göra när det gäller kriget i Syrien eller krigen i Irak. Så att, och när det gäller Palestinafrågan och USAs inblandning, det var ju så att Obama verkligen försökte inledningsvis. Han höll ett tal i Kairo som nyvald president för snart 8 år sedan. Och där gick han längre än vad någon amerikansk president tidigare hade gjort i det att han sa att upprättandet av en självständig palestinsk stat var en del av USAs nationella intresse. Han gjorde alltså upprättandet av en palestinsk stat till en amerikanskt intresse, så också säga. Och band därmed USA en starkare vid masten för en tvåstatslösning. Och satsade en hel del på detta, men misslyckades av olika skäl. Nu kommer ju frågan tillbaka till Sverige på ett annat sätt i och med att Sverige som ju första EU-stat i samband med den rödgröna regeringens övertagande av makten i Sverige 2014 erkände den palestinska staten, vilket väckte internationell uppmärksamhet och inrikespolitisk träta. Det är intressant med inrikespolitisk debatt om utrikespolitiken. För de allra flesta frågorna så finns det rätt stor åsiktsöverensstämmelse mellan allianspartierna och de rödgröna partierna. Men det hör till spelets regler så att säga att när man bråkar om utrikespolitiken i ett land, då bråkar man ganska sällan om innehållet, då bråkar man om formen. Så flera av allianspartierna tyckte ju att Sverige skulle erkänna Palestina. Men det var vid fel tillfälle, det hade inte beretts på rätt sätt och det borde förankras i andra sammanhang och utrikesnämnden och så vidare. Och jag säger inte att allianspartierna där är sämre än de rödgröna, men den utrikespolitiska debatten blir väldigt mycket på form och inte på innehåll. Och nu kommer ju Sverige att ta plats i FN:s säkerhetsråd inom bara ett par månaders tid och vi börjar till och med som ordförande i säkerhetsrådet. Det skulle ju vara roligt, vilket en del hoppas och tror, men jag tror kanske att önsketänkande, att Barack Obama nyttjar de veckor han har kvar vid makten efter att valet är slut. Då har han ju en ganska fri ställning. Då kan ju hans utspel inte skada demokraternas presidentkandidat. Nyttja det tillfället till att i FN föra fram en ny fredsplan för den israelisk-palestinska konflikten som kanske ligger ganska nära den saudiarabiska plan som Kenneth talade om tidigare. Och att Sverige då i säkerhetsrådet skulle få lite mer materia att jobba med, om man säger så. Det är faktiskt så att förra gången Sverige satt i FN:s säkerhetsråd 1975 till 1976, då var maktkonstellationerna i säkerhetsrådet sådana att Sverige satt med utslagsröst i alla omröstningar som gällde Palestinafrågan. Och det gav ett enormt fokus på svensk utrikespolitik, vilket Sverige också nyttjade för att stärka PLOs, den palestinska befrielseorganisationens, ställning i FN-systemet. Så
Palestinafrågan och Mellanösternfrågorna kommer tillbaka till svensk politik från ett annat håll nu, inte minst genom Sveriges plats i säkerhetsrådet för de årsskiftet. Det är trevligt att mikrofonen vandrar. Samtalet vandrar också en del. Jag slutar ju med att säga att en sak som var bra med den här relationen mellan eller möjlighet i alla fall när det gäller EU och EUs politik, är att EU skulle kunna tänka sig att införa det man skulle kunna kalla för smarta sanktioner när det gäller israelisk produktion och israeliska företag och israelisk export från de ockuperade områden som strider mot folkrätten. Det är ganska nära någonting sådant inom EU. Man vet inte riktigt om EU-parlamentet kommer att säga det eller säga inte det. Man vet inte om kommissionen kommer att gå på det. Man vet inte om det sen kommer att stoppas av olika medlemmar i rådet. Men jag tror att det är någonting som skulle kunna liksom pressa det utifrån. Men jag tror att den här konflikten, jag pratar bara om Israel och Palestina som jag, den här konflikten behöver någonting utav yttre påtryckningar. När det gäller USA så är jag mycket mindre positiv där än vad Ulf antydde, därför att jag tror som sagt att USA har redan skänkt bort det genom att ge dem så mycket vapen som Israel behöver. Inom parentes, om ni följer den israeliska debatten så är man ju jättearg i regeringen för att USA inte gav mer. Vi behövde 50 miljarder men de gav oss bara 36. Det är nog nästan på snudd så att man vet, man ska kalla dem för hemska saker i USA. Men jag tror också att man måste fundera på inrikespolitiskt också, hur man skulle kunna få någonting vad som sker in i dem. Och då har det kommit en egen idé som jag snart ska lansera, som jag fick idag när jag läste en väldigt intressant bok som just har kommit på svenska som heter kort och gott Israel. Sociologiska essäer, den är skrivet av en fransk-israeliska som heter Eva Ilous, hon är sociolog. Israel kort och gott, utgiven av Daedalus översatt. Men innan dess så är det också, det finns ett förslag, ni vet så att, och det finns en väldigt skoj film som heter The Gatekeepers. Jag bara pratar om film hela tiden. Men The Gatekeepers, det var bara för att Ulf nu vann sa att film hinner man aldrig titta på nu för tiden. Jag ska reta upp för att berätta alla filmer jag ser. Den handlar om före detta säkerhetschefer i Israel. Slut på tanden. Före detta säkerhetschefer i Israel som när de inte längre har någon betydelse kan säga sanningen. Ungefär kort. Och en av dem har nu kommit med ett förslag om att man borde kortsluta den här extremt besvärliga politiska situationen i Israel där extrempartierna, både de religiösa som inte är intresserade av de ockuperade områdena som inte vill försvara Israel med vapen och den extremnationalistiska, man ska kalla Likud och Netanyahu för det, och bosättarrörelsen, de är ju förenade och blir ett väldigt stort block som det är väldigt svårt att bryta. Och då föreslår en av de här före detta sektorcheferna en folkomröstning. Och jag har ingen aning om hur detta, kanske upp får koll på om den israeliska konstitutionen möjliggör detta överhuvudtaget. Det kanske är så enkelt att man bara behöver mobilisera 100 000 människor så kanske man kan få folkomröstning, så är det ju en del länder. För att bara liksom komma ur det där, för att han tror, den här säkerhetschefen tror inte längre på att det politiska demokratiska systemet funkar helt enkelt. Därför att det är ju så infekterat av den här typen av korruption där de extremreligiösa partierna är helt korrumperade. Bara de får vad de vill så röstar de för det partiet som är i det här fallet Netanyahus parti. Min andra tanke har att göra med den israeliska armén. Det här är lite ett hugskott som jag fick från Eva Ilous som sagt. Den israeliska armén ser man ju vanligtvis som någonting som är extremt viktigt för integrationen av nya invandrare till Israel. Det är när man kommer till Israel och så gör man värnplikten många år som ni vet. Både flickor och pojkar, både unga kvinnor och unga män. Och där, om man inte har lärt sig hebreiska tidigare, så är det där man lär sig hebreiska. Det är där man skapar en massa olika kontakter. Det är där också de olika israeliska judiska grupperna blandas då. Ni vet, de som kommer från Nordafrika, de som kommer från Europa, de som har olika typer av rötter. Hela den här hierarkin finns ju där också blandad. Och det är extremt viktigt för det som blir den israeliska nationen. Men det är ju också samtidigt så att det är två grupper som är uteslutna ur armén. Och min tanke nu var att om man tvingar de här två grupperna att göra värnplikt, så får jag plötsligt en idé om att det är inte som Eva Ilous säger, hon beskriver nämligen armén som en extremt förtryckande institution som tar bort individualitet och som gör att israeler inte vågar vara ifrågasättande. Det som vi judar i förskingringen ofta hyllar oss själva med, att vi är så extremt ifrågasättande.
Det vågar man inte vara i Israel, därför att där har man lärt sig i armén att man får inte ställa frågor, man får inte ifrågasätta, man blir extremt strömlinjeformad. Så att hon ser armén som något väldigt destruktivt. Men jag fick plötsligt tanken, vad händer om man istället gör armén som man ju borde göra i en demokrati där man har allmän värnplikt som sådan som omfattar alla medborgare? Då har vi ett antal, flera hundratusen, nästan närmare 1 miljon arabiska israeliska medborgare, får man väl kalla dem för, som inte gör värnplikt. Och vi har 600 000 eller 700 000 superortodoxa som inte heller gör värnplikt. Tänk om man tvingar alla dessa människor in i samma smältdegel. Jag förvånar mig själv, om jag inte förvånar er på mig själv att föreslå att armén skulle vara vägen till att demokratisera Israel och få till stånd någon annan typ av förståelse. Vi bygger en ny nation som blir då binationell. Tack, med hjälp av armén, vad säger du? Jo, men det är väl sant att förr i världen när man hade värnplikt i Sverige så var det ett sätt för killarna i alla fall att få någon form av upplevelsegemenskap. När medelålders män möttes så var det lumparhistorier som gällde, för det var något som alla kunde. Så det ligger nog någonting i det. Alltså vi tog upp detta med de ekonomiska intressena. Gör tankeexperimentet att vi inte längre behöver olja och gas. För vi har fått andra energikällor. Är vi då i världssamfundet på samma sätt intresserade i det här området? Sen har vi andra typer av ekonomiska intressen. Vapenhandel till exempel. Och överhuvudtaget den smuggling som äger rum i de här områdena. Och IS har ju en fördel, eller har haft, genom att göra anspråk att vara en stat. I och med det så kan man ta folks pengar och kalla det för skatt istället för stöd. Ja, ingen att tala med. Minoriteter. Vi talar alltså om minoriteter, men minoriteter förutsätter att det finns stater. Det kan vara en minoritet i en stat, men de staterna har försvunnit. De är helt dysfunktionella och inte fungerande gränser. Då kan man inte tala om minoriteter längre, utan det är alltså grupper som på något sätt måste kunna ingå i en fungerande samhällsordning. Ja, vi kan inte hjälpas Israel-Palestina-frågan. Om vi nu tittar på antalet dödsoffer i det som äger rum, så måste man säga att det är väldigt fredligt område. Extremt fredligt i förhållande till det som händer nu. Det är alltså 100-tusentals dödsoffer. Och med miljontals flyktingar. Det är alltså en katastrof med global betydelse. Och det gör ju att det är angeläget för världssamfundet att få någon form av lösning. Och kan då FN hjälpa till? På vad sätt kan man ge FN makt nog och inflytande att betyda någonting i en sån process? Jo, jag tänkte också ta upp det här med Ann-Sofies boll om resurser och oljan är betydelsefullt. Jag tänkte länge att det var så att de länder som inte har några resurser att tala om, typ Syrien, de ligger faktiskt mera illa till än de länder som hade resurser som gjorde att det fanns en anledning för stormakten att intervenera. Men nu har det ju gått så, både när det gäller de länder som har haft resurser där stormakten har velat intervenera, till exempel Irak, eller de som inte har några där stormakterna därför inte har velat intervenera, typ Syrien, att det har ju precis blivit tvärtom. Interventionen i Irak är ju totalt misslyckad och liksom verkligen kontraproduktiv, och där finns det ingen typ av möjlighet att se den interventionen som positiv. Och när det gäller Syrien så har ju implosionen, om man ska kalla det för det, eller degenereringen av det samhället, gått så långt att nu intervenerar man därför att man är rädd för du pratar om den globala konsekvensen av alla dessa människor som tvingas ut eller kastas ut på grund av kriget. Så att nu blir det liksom ett geopolitiskt intresse att försöka lösa den, i alla fall trycka ner den konflikten, för man vill inte att människor ska komma till Europa till exempel. Det är det. Och man vill inte, Turkiet är ju jätteoroligt för vad som kommer att hända med deras gränser och vad som kommer att hända när det gäller
den kurdiska befolkningens krav på nationell självbestämmande. Så det finns ju massor olika saker. Så att det här att ha resurser, det förklarar varför interventionen kommer tidigt. Men även länder som inte har några resurser, nu måste man intervenera där också därför att det finns en massa andra konsekvenser. Jag tänkte på en ting som, alltså det är ju så att på arabisk så säger man att law min shaitan, alltså och säger viss, eller om det var på ett annat sätt, det ska man aldrig göra för det kommer från Satan, för man kan aldrig liksom tänka hur det egentligen skulle bli. Men jag ska bara berätta om hur jag tänkte innan det som skedde i Syrien. Jag drev och skrev någonting och så skulle jag visa hur det var för exempel det med den nya kungen i Marocko, Mohammed, och Abdullah i Jordanien och Bashir al-Assad i Syrien. Och jag såg de tre som hoppfulla för en slags ny era. Så jag drev och skrev en artikel om det här och så plötsligt så smalt det i Syrien. Och jag blev så förvånad för jag tänkte varför? För att jag tror nämligen att Bashir al-Assad, han hade ju en slags utbildning från väst. Han var framskrids, han ville ha framgång, han ville ha liksom ändra samhället. Det är klart att Syrien var väldigt svårt att ändra. Så jag tror att, men det som då jag uppfattade var ju att alltså opposition i Syrien hade ju fått ganska mycket stöd utifrån, både från USA och från Saudiarabien och Gulfstaterna, för att de var ju emot Bashir al-Assad på grund av att han då tillhörde en minoritet, en slags shia-minoritet. Men Bashir al-Assad då hade, alltså Syrien har ju intresse för Israel, så därför då kan man se att det är ett problem och så vidare. Så även om de inte har resurser så var Syrien en slags hot då, kan man säga, mot ansåg som ett hot mot de andra staterna. Så jag måste bara säga att jag var tvungen att ändra på hela artikeln och ta bort Assad och jag blev faktiskt väldigt förvånad för jag anser att man egentligen kunde ha undgått den konflikten visst man hade betett sig på ett annat sätt. På samma sätt med Saddam, man kunde ha undgått genom att för exempel gå in, pressa Saddam och så vidare. Istället för så tar man bort den makten och så plötsligt så smäller och hela området. Och det är där jag menar, och vi har inte lärt. Vi bara fortsätter att göra samma igen och igen och igen. Och nu med kurderna. Jag säger, jag kan gott predika, jag är ingen spårkärring. Men jag tror om någon år så ser vi alltså vad som sker i den situationen det gäller kurderna. Det kommer att bli ett kaos utroliken. Vill jag säga. Och det är liksom ingen som, vi har gjort det som igen. Vi gör det som igen. Så det är någonting som jag tänker väldigt mycket på när det gäller Mellanöstern. Att den här intervention som vi gör utifrån, det gör vi utan att tänka. Vi tänker utifrån hur vi vill reagera på vissa ting utan att tänka på att ja, men där är det en helt annan situation. Vi bör tänka på hur det är där och kanske agera utifrån det. Jaha, ska vi släppa in om vi gör det här nere först. Ni berättar. Ni berättade om hur USA förde in pengar till Israel och loppens storlek. Och sen tyckte jag ni ironiserade lite grann om hur IS fick sina pengar. De stal från befolkningen bara. Men kan ni ge en mer nyanserad bild? Hur får IS sin ekonomi att gå? Ja, alltså med en befolkning på ungefär 10 miljoner har man ett ganska gott skatteunderlag. Och så har man oljetillgångar som man hittills har kunnat utnyttja och smuggla olja till omvärlden. Och sen har man fått bidrag utifrån. Förmodligen en del från
saudiska finansiärer men också från andra delar i världen. Men väsentligen så skulle jag gissa att det är skatteintäkter som är den viktigaste. Du nämnde att de här konflikterna gällde i sönderfallande länder. Men varken Irak eller Syrien var ju sönderfallande. Alltså det blev de ju när man intervenerade från USA och Saudi. Och jag menar, visst var Hussein en envåldshärskare och blodig sån, men inte stort värre än vad regimen i Saudi är, som vi har utmärkta förbindelser med. Alltså om man får kanske undanta Halabja och Tyskaraberna, men å andra sidan bombar man ju Jemen och begår krigsbrott där, så ja, från Saudis sida. Men jag menar, alltså jag tycker liksom inte att den historiebeskrivningen, jag förstår inte det. För ja, men du missförstår mig kanske, för jag menar att de här länderna, särskilt Irak, blev sönderfallande genom interventionen. Ja. Det blev den mekanism som man tog ju faktiskt bokstavligt tagit bort statsmakten och så vidare. Ja, okej. Ja, jag tycker Ulf Bjereld att du lite grann för mycket nedtonar religionens roll där. Du sa att religionen spelade ingen roll för första världskriget eller andra världskriget. Nej, religionen spelade en mycket stor roll under 30-åriga kriget. Då ska vi hitta någon parallell till situationen i Mellanöstern idag från Europa, så är det ju 30-åriga kriget som är den relevanta jämförelsen. Med en enorm splittring av allianser och så. Och det enda positivt man kan säga om 30-åriga kriget, det var ju att så småningom blev det efter 30 år en sådan krigströtthet att det tog slut. Det är lite av det man kan hoppas på för Mellanöstern också. Jag vill bara kort svara att jag gjort explicit benämning av att jag jämförde med 1900-talet och 1900-talets stora krig. Du har alldeles rätt i att 30-åriga kriget uppvisar vissa likheter med det vi ser i Mellanöstern idag. Och jag hoppas på att krigströttheten ska inträda, men det är klart att det är en mänsklig plikt att inte sitta med armarna i kors och vänta på att det ska inträffa. Den får väl utifrån vår ofullkomlighet göra vårt bästa och nå dit ändå. Men visst, det är inte så att religionen har eller inte har betydelse. Men jag tycker att i debatten länge har funnits, särskilt med tanke på IS-Daesh framhärjningar, ett sätt att göra det så enkelt att det är religionen som är skurken i detta, att man då glömmer att de stora krigen under 1900-talet icke vilade på religiös grund. Ja, det är en sak som jag tror man ska notera när det gäller IS. Och det är att det är en rörelse som inte representerar tribalismen och det gamla stamsamhället. Utan på det sättet representerar moderniteten i idén med just en medborgarskap. Starkt repressiv, men där poängen är att man värvar medborgare, soldater, som individer och inte efter familjetillhörighet. Oftast sådana som gör det i protest mot den egna familjen och mot den egna familjens vilja. Så det är på det sättet något som representerar en modernitet i idén om en medborgarstat och är också faktiskt idén om ett välfärdssamhälle. Även i sina uttryck för sina idéer. Och det kan nog förklara varför en del har accepterat IS hårda styre. Att i jämförelse med totalt kaos så har det inneburit en viss ordning. Och att kampen mot IS kan innebära att man istället återinför eller stärker det tribala samhället med dess normsystem. Patriarkala struktur som det tribala samhället har. Vi kan ju jämföra just med Tjetjenien här och vad som händer i Kaukasus. Den nuvarande presidenten i Tjetjenien, Ramzan Kadyrov, hans politiska bas, det är det tribala samhället och ofta förbundet med revisionerna.
2004 efterträdde han ju sin då mördade far i 2 avseenden, som fungerande president och som sheikh i Qadiriya-orden. Mot honom så står då de jihadister som nu har erkänt, eller har för något år sedan erkänt med IS-kalifatet och vill ha ett emirat Kaukaz. De representerar då faktiskt oppositionen mot tribalismen, det gamla tribala samhället, som då har sin stöd i dervishordnarna, i släkttillhörigheten och alliansen Kadyrov och Putin. Så det är inte alldeles okomplicerat. Jag skulle bara vilja säga några ord. För det första, nyligen, det var i FN, ordförande av B'Tselem. B'Tselem är en organisation som för mänskliga rättigheter. Och han bad västvärlden att hjälpa till. Inte bara med ord, men med kraft att den här ockupationen ska upphöra. Israel kan inte, vi kan inte vänta att Israel ska sluta ockupera land. Det måste komma från därifrån, de som har byggt Israel. Israel blev byggt av Balfour-deklaration av Storbritannien, av den imperialistiska Storbritannien som ville ha en Israel som skulle sätta bland alla araberna där. Det skulle vara deras soldat. Och den har blivit så. Och den har också kärnvapen. Den har också kärnvapen. Och liksom, han bad det att USA och västvärlden ska hjälpa till att sluta den här ockupationen. Inte att med alla medel göra det. Och å andra sidan också, bara för 2 veckor sedan, det gick en jättestor manifestation, med en kvinnlig manifestation i Israel, med judiska och kristna och muslimska kvinnor. Och de gick från Golanhöjden till Jerusalem och de skrek: vi har partner, vi har partner. Vi vill ha fred och vi har partner. De måste man stödja, men man stödjar inte dem. Därför att det passar oss, det passar västvärlden att ha krig i Mellanöstern. Det tror jag på alla sätt och alla vis. Vi har gjort det och vi vill inte ha fred i Mellanöstern. Jag tror att det ligger väldigt mycket i det här att den israeliska regeringen känner sig inte på under några som helst påtryckningar. Och det var därför jag har tjatat om det här amerikanska stödet, det militära stödet som nu kommer redan de kommande 10 åren. Så man behöver inte oroa sig, regeringen. Men jag tror att den här tanken att all påtryckning kan komma utifrån, att det räcker, det är, jag vet inte om jag lägger ett ord i din mun, men det tror jag med andra sådana här bojkottsituationer som vi har sett och sanktionssituationer som vi har sett pekar på att det under i början av sådana processer så blir det nästan alltid att den part som är utsatt för sanktioner sluter sig samman och man får det här lite grann. Och i Israel är det extremt starkt, det kallas för Masada-syndromet, det vill säga att man ska slåss till sista person, och det är där en hjältehistoria som alla unga israeler får höra. Man fotvandrar upp på Masada-klipporna, man får se att här slogs man tills man stupade. Och det är den mentaliteten som liksom är ganska så stark. Och en bojkott utifrån, om den inte har något stöd inuti, kommer att få samma effekter. Då stärker man den här motståndssidan, eller den här interna. Den har stöd inuti, och därför jag tänkte att man skulle använda armén. Jag vet inte vad du tror om detta som armén. Vi skakar på huvudet där, jag förstår det. Men eller en folkomröstning eller andra saker som gör det möjligt att tänka sig det. Jag kan bara, om ni reflekterar tillbaka lite grann på den sanktionspolitik som brukar anföras som den mest framgångsrika, nämligen den mot det sydafrikanska apartheidsystemet, så var
det är ju en bojkottrörelse mot Sydafrika, och den hade också finansiella aspekter, den hade också kulturella aspekter, den hade också idrottsliga aspekter. Men den hände inte så mycket där i, skulle jag vilja hävda, förrän den sydafrikanska armén fick stryk. Och det fick de i kampen i Namibia och mot Angola. Och Angola var väldigt starkt där i kraft utav att de hade ett flygvapen som kubanerna ställde till deras förfogande. Så att de militära förlusterna när vita sydafrikanska män dog i kriget vände. Det är då vi får de Klerk till presidentkandidat och så vidare. Om man väntar på det så kommer ju den Israel militärt alldeles för starkt. Jag tror inte vi ska komma. Man kan inte hoppas på någon typ av militärt ifrågasättande den israeliska staten. Det måste komma någonting annat. Och då tror jag det var helt rätt i att om USA och andra EU verkligen för en gångs skull menade allvar med någonting av det här, då tror jag det skulle ha stor påverkan. Om det samtidigt understöds av de fredskrafter som finns inom Israel, ja, då kan vi börja prata. Jag har en fråga till panelen. Vi har just upplevt ett närmande mellan protestant eller lutheraner och katoliker till och med här i Lund. Och jag har undrat över varför ser man så lite av sådana. Det är ingen tendens till att man försöker komma mellan Shia och Sunni. Varför ser man inga försök till närmande dem emellan? Finns det en möjlighet där att man någon gång ska kunna se det att man har man kan leva tillsammans i varje fall? Kanske den typen att man har gudstjänster i samma lokal och liknande och delar på det viset. Det skulle vara väldigt intressant att veta vad mer ser. Finns det några tendenser? Ja, jag tror att två saker. Närmandet mellan katoliker och protestanter i samband med reformationsjubileet hänger samman, tror jag, med att konfliktgränsen följer inte konfessionerna längre. De har saknat relevans, utan konflikterna är inom respektive konfession. Och väldigt starkt så. Och går helt på tvärs. Och det innebär att den gamla konflikten kan biläggas till stor del därför att den saknar relevans idag. Det andra det är att den konflikt som nu finns mellan sunnitisk och shiitisk islam är ny. När jag på 70-talet var omkring och intervjuade folk och religiösa ledare så sparade jag alltid en fråga till sist, nämligen hur ser ni på, för jag visste att jag skulle bli utslängd efter det. Hur ser ni på den gamla konflikten mellan sunniter och shiiter? Och utan undantag så fick jag samma svar. Det finns ingen sån konflikt. Det är någonting som imperialister och kolonisatörer har hittat på för att få folk att bli splittrade. Det finns ingen sån. Och det stämmer, det var inte en levande konflikt. Det blev den i och med den iranska revolutionen. Så det blev en politisk maktkamp mellan Teheran och Riyadh. Då började det komma småskrifter, broschyrer och propaganda som framhävde vilket kätteri som shiismen är. Så det är någonting, när man definierar en konflikt på det här sättet, och det gör man med viss rätt, så är det att man har tagit det som markör för motsättningar nu. Och då blir den en realitet. Ur IS synpunkt så är de värsta fienderna överhuvudtaget, det är shiitisk islam. Därför att de är Rafidin, det är de som alltid har vägrat erkänna kalifatet. Och här är ju ett problem, eftersom shiitisk islams viktigaste platser finns i Irak. I de områden som IS har eller vill ha. Så då blir det en akut konflikt. Men det är inte den som driver, det är inte den teologiska motsättningen mellan shiitisk och sunnitisk islam som driver fram konflikten, utan den blir något som man kan använda som verktyg när konflikten är där. När den konflikten är löst och förlorar den här skillnaden så relevant. Alltså i Libanon var det nog ett större konflikt mellan även på 70-talet, men det hade ju också med utifrån. Det kom ju utifrån, för det var ju liksom byggt upp på vem var det som skulle ha makten i förhållande till Shia, Sunni och de olika kristna grupperna och så vidare.
Men där var ju också någonting som kom utifrån. Men det vi ska se, du säger, kan man överbrygga de problemen? I Sverige idag så tycker jag att det är väldigt överbryggigt. Du ser en ny generation muslimer idag, de bryr sig inte om att energi eller sunni. De är samman. Och vi ska inte blunda för att de konflikter som vi har i Mellanöstern, de är på väg in i Sverige. Så enkelt är det. Och det ska vi inte blunda för, det måste vi liksom se att vi kommer att få väldigt mycket av konflikterna som är där, kommer att komma hit, eller de är redan här. Men poängen är att i vart fall den generation som är född och uppvuxen i Sverige, där kan jag se en tendens till att det inte spelar så mycket roll vad de är. Men det som då sker med en ny generation som kommer in, det vet jag inte. Samtalsledaren får säga till när det är dags. Men vi har en frågeställare till, sen får ni bestämma själva. Ja, det är inte midnatt än. Inledningsvis pratade ni om sociala, ekonomiska, religiösa, psykologiska faktorer. Men ingen har nämnt den demografiska dimensionen. Alltså det är ju rätt fascinerande att när kriget börjar 2011 i Syrien, och fram till idag så har det alltså dödats ungefär 300 000, 4,2 miljoner har fördrivits. Sammanlagt är det samma mängd som Syrien hade 1960. Idag har Syrien 18 miljoner, trots de döda, trots de som har lämnat landet. Hade Sverige haft samma befolkningsutveckling från 60-talet så hade vi varit 30 miljoner idag. Och jag tror vi hade klarat det därför vi har den här strukturen, innovativa kraften och med mera. Men den fanns inte 60, den fanns inte då heller. Jag såg en fascinerande artikel i Die Welt häromdagen där man talar om vad man kallar för krigsindex. Som är helt enkelt, man tittar hur är förhållandet mellan antalet unga pojkar 15 till 19 och män i 55 till 99. 55 till 59. I Tyskland är det 0,66. Det vill säga att på 1000 gubbar går det 660 pojkar. Och det lämnas alltså hela tiden nya positioner för dem att komma in. I Syrien har det gått ner nu från 3,2 till 3,5 till 3,2. Det vill säga alltså på 1000 män mellan 55 och 59 går det 3200 pojkar. Och det är ju klart att det finns inga positioner för de här. Och då blir det alltså trycket på, och det är lätt att värva soldater i det här. Det finns ett omvänt exempel som är fascinerande. Det är Colombia. Alltså skälet till att när man fick den här freden nu med FARC-gerillan, det var helt enkelt att det saknas pojkar. Alltså jag har så dramatiskt gått ner födelsetalen. Och redan för 10-15 fick man börja värva 1500 män. Det är inga pojkar som vill ut i djungeln. Och det var en av de viktigaste förklaringarna till att folket sa nej. Därför fick vi lugnt sa nej och få hårdare villkor. Det var inget tryck. De var helt enkelt renons på pojkar. Den demografiska är ju viktigt att tänka på. Om vi tar Irans befolkning så är den mer än dubblerad sedan revolutionen 1978. Så det är klart att det här är en väldigt viktig faktor. Alltså man ser till exempel i Algeriet så alltså det du säger där är helt riktigt. Det är det största problemet vi har idag. I Algeriet för exempel så är det alltså den största befolkningsgruppen, det är alltså mellan 15 och 18 år, eller mellan 10 och 20 år kan man säga. Så, och det är ju ett jätteproblem och det är ju därför vi ser det i Marocko, vi ser det i hela Mellanöstern, vi ser hur man hela tiden man får fler och fler barn, alltså där nere så sa man då kanske det som är den genomsnittliga att man får 5-6 barn. Och man kan också se att första generation invandrare som kommer hit, de får ofta 5-6 barn och så nästa generation går ner till 3 eller 4 och så generationen efter går ner till 3 och 2 och 3 som är de vanliga. Så
det är egentligen där man skulle intervenera egentligen. Och gå in och pröva och få, alltså att se hur viktigt det är att man faktiskt har familjeplanering i förhållande till staten och hur staten klarar sig ekonomiskt. Förutsättningen för detta det är ju att det är en fungerande stat så att individen kan känna sig trygg utan att ha många barn. Precis. Vi kan alltså se på statistiken en sak till. Finns det bra pensioner så är det lågt födelsetal. Så det bästa, finns det inte pensionssystem så är det högt födelsetal, för då är barnen med pensionen. Och det innebär att det mest effektiva preventivmedlet är folkpension. Får jag komplettera med en liten sak i detta också. Det är ju att för alawiterna, det är ju rädslan maximal för hämnd. Och de har ju en aktiv befolkningspolitik. Alltså det här med massakrar och utrotningar har med. Och alawiterna har ju stigit från ungefär 13%, alawiterna plus deras, från ungefär 13% närmare 20%. Och det att drömma om att det ska bli en repatriering i Syrien är ju en ren illusion. Alltså de här 4 miljonerna, de måste någon annanstans. Vi släpper in en till. Ja. Fixar den. Den är på. Bara tala. Okej. Jo, jag undrar lite grann om Israels inställning när det gäller situationen i Syrien. Är Israel intresserad av att det blir ett enat starkt Syrien, eller snarare intresserad av att det blir ett splittrat Syrien? Hur och på vilket sätt agerar de i så fall för antingen det ena eller det andra, så att säga? Det står inte, det är inte mycket det står om det, eller man får inte höra så mycket om det, men jag misstänker att de är aktiva på något sätt åtminstone, i någon riktning. Ja, Jan ger mig micken. Inte för att jag har någon aning om exakt vad men jag har alltid tänkt mig att Israel är otroligt upptaget av inte så mycket vad som sker i Syrien utan vad som sker i Iran. Och att det finns en väldans oro i den israeliska regeringen och hos det israeliska etablissemanget om den här överenskommelsen som USA har gjort och hävandet av sanktionerna mot Iran. Men jag har inte så mycket mer att säga om det. Jag kan bara berätta att jag hörde till de som var övertygade om att Israel skulle slå och bomba det iranska kärnvapensystemet. Och jag trodde de hade fått USAs tillstånd för att göra det. Så att jag har gått runt och pratat om detta, att Israel förbereder en militär intervention i Iran. Så jag tror att Iran är den stora i den israeliska förståelsen, så det är Iran som är det stora hotet. Det var någon som sa, var det Ulf eller det var det Jan, det var någon som sa, någon av oss har sagt att avtal hålls inte. Men det avtal, den överenskommelse som finns med Egypten hålls, och den överenskommelse som finns med Jordanien funkar när det gäller Israel. Så illa är ju inte den regionen när det gäller avtal. Här finns det i alla fall avtal som har fungerat några decennier. Vilket är ganska bra. Så jag tror inte att Israel är särskilt oroade för det. Syrien tror jag inte man har sett som något hot, och jag tror att det är Iran som är det stora. Ren spekulation. Faktiskt är det så att Syrien har ju varit i allians med Iran. Så egentligen så tror jag att det är mycket av det som sker i Syrien idag faktiskt har med Israel att göra. Det är min mening. Jaha. Är det någon som har konkreta åtgärder som vi kan vidta? Den blir svensk efternamn, varsågod. Den sitter du Ja, du menar vem som är svensk FN-ambassadör just nu? När vi hamnar i säkerhetsrådet? Nej, det känner jag inte till. Jag vill också säga när det gäller vad vi kan göra konkret, så är det att man får ju aldrig ge upp. På hur många sådana här paneler som helst de senaste decennierna, och det finns alltid en risk att en viss dysterhet tynger lokalen när man ska skilja. Så tycker jag inte att det ska vara. Det är ändå en mänsklig plikt att försöka se ljusen i den här tunneln i Mellanöstern. Om inte annat så är vi skyldiga de människor
som lider och kämpar där under umbäranden som är så svåra att föreställa sig för oss. Så vi får aldrig ge upp, vi får aldrig ge tappt mot de onda krafterna, hur vi än definierar de onda krafterna. Det är ett ansvar som vi har. Hur vi sen ska göra detta, det kan vi ha olika uppfattningar om, och det kan vi göra på skilda sätt. Men att vi verkligen agerar och att vi verkligen tänker efter vad som kan vara det bästa sättet för att agera, det är i alla fall någonting som jag vill att vi ska ta med oss. Ja, ska vi förklara då sammanträdet avslutat? Innan vi går så skulle jag också vilja förklara Staffan. Jag vill bara passa på Staffan var faktiskt initiativ till detta. Jag tycker vi ska slå till Staffan under tiden det är lite roligt. Sen ska jag också passa på att tacka Robin Borg. Jag vill också tacka panelen. Ni är kunniga och läst folk. Jag ska få någonting med er här från Lund.